Då så är vi live. Vi från GEG Sweden tänkte ha en liten svensk summering av det här jättemarknadsförda eventet Google Anywhere School. Google Anywhere School har ju varit många saker. Det har ju varit on-site-event där man visar hur man undervisar. Fast den här gången så försökte de göra en stor URL-sändning då från hela världen, olika tidszoner. Och jag vet inte hur många pass det var, Jonas, men det måste ju varit minst 30-40 möjligheter att titta på. Ja, och även på väldigt många olika språk. Det var några som lyckades komma in under Vietnam och det var spännande att det just inte bara var engelska. Ja, exakt. Så den som då har tittat lite på det här, vi har gjort en hel del reklam för det på olika sätt. Det kan ju kännas lite svårt att ta till sig all engelska då för när man är svensk. Men det fanns en hel del godbitar faktiskt som vi har tittat på och tänkt på då. Och jag är ju sån där empower captain då i GEG Sweden. Och letade då efter saker som skulle kunna tänka hjälpa svenska skolor när man behöver försöka övertyga någon eller förklara för någon hur man behöver organisera sig eller vad man ska satsa på för verktyg i Google eller övriga lärverktyg man har. Och jag började titta på den amerikanska kvällen och lyssnade på intron. Och sen så lyssnade jag på en kvinna från det finska utbildningsdepartementet. Och det jag tyckte hon pratade bra om, ska vi se här om Kim, nu mutar vi honom lite, så. Och så Isa ser lite mer kontrollerad ut, så hon mutar vi inte. Välkommen, då har vi alla fyra captains här, va? Isa, våran learn captain, Jonas, våran inspire captain och Kim, våran share captain. Och jag som började prata lite om empower-biten. Den finska kvinnan som talade i början, och alla de här filmerna kommer man ju kunna se on demand från och med morgon 14 juni. Den finska kvinnan från utbildningsdepartementet pratade en hel del om den här självklara med att en skola behöver ju självfallet en tutor teacher som har mandat och som har tid för att gå runt och lära sina kollegor. Jag menar, en IKT-pedagog i Sverige kanske har tid att göra saker, men har man mandatet att kliva in och prata med sina kollegor och visa på bra exempel? Jag tror förutsättningarna i Finland kanske är lite bättre när det kommer så högt uppifrån i Finland att man faktiskt bör göra så här på en skola. Så det var kul att lyssna på henne. Jag tänkte bryter in där också att det här var ju ungefär som vår förstelärarreform, vad jag förstod, att det var ju staten som hade gått in och finansierat så att de kunde undervisa 4 dagar i veckan, och den femte dagen så hjälpte man till att lyfta andra lärare i sitt skolområde. Så jag håller med, det var en spännande ingång. Ja, verkligen. Och vi har lärt oss att kollektivt lärande är det enda sättet egentligen att få liksom ändringar att verkligen ta plats i en verksamhet. Så det är i de skolorna jag har jobbat med, det är det bästa resultatet när det är någon som faktiskt leder och leder med sig till sina kollegor. Och det är också det som också ser till inspiration och innovation och liksom den här vilja att prova på saker och ting. För att man vet att man får den här stödet från den coach som vi har alla upplevt i olika delar. Till exempel Anders är fortfarande min coach, även om det är många år som vi lämnade SWE 17. När det är någonting och jag har några idéer, det är alltid båda de först med Anders. Och man behöver det också i en arbetsplats, speciellt när man har så lite tid för liksom vidareutveckling inom det digitala in i skolan. Någon måste leda den arbetet. Ja, de pratar väl också där om just det här behovet av det starka ledarskapet och att man behöver en strategi då, inte bara för lärarnas digitala didaktik utan även för, alltså, vad är det för digitalt medborgarskapskompetenser som eleverna ska ha. De pratar mycket om det, att det är liksom läge nu att smida medan hjärnet är varmt och försöka göra något riktigt bra av det här. För många befarar ju att när man kommer kliva tillbaka till lite gamla vanor.
Och ja, det kommer nog bli väldigt olika på olika ställen här i Sverige. Exempelvis där jag bor, där kommer det, Lysekil kommer förmodligen bli vanlig undervisning. Kollektivtrafiken är ju inte på något sätt ett problem där på det sättet. Medan det i Stockholm, Göteborg, Malmö kan ju bli verkligen mycket sånt. Sen beroende på hur lärare blir sjuka. Så att vi måste försöka puffa för det för att skolor vågar att tilldela resurser för det här. För att ge hjälp till lärare. Det tycker jag verkar framstå som extremt många som har gjort det. Som en framgångsfaktor. Det har blivit liksom tvunget. Och en annan sak som man har sett är liksom det här nya sättet att lära sig vad man kanske har delat klasser, om man har klassen, hälften av klassen, Emma Pass för exempel pratade angående hybrid learning spaces och hur man kan ha hälften av klassen i klassrummet, hälften i hemma som följer synkronisk tid samtidigt med det som händer i klassrummet eller kanske i andra tider. Det ger möjligheten till elever som har väldigt svårt att koncentrera sig, eleverna som har väldigt svårt att liksom ta in information på samma sätt som andra, att kunna bryta ner i den tiden och den, i den omfattning som de behöver själv. Så jag hoppas att den här nya pandemin har gjort oss tänka om lite grann hur vi använder oss av det digitala för att kunna underlätta för alla våra elever. Att alla lär sig på olika sätt. Så jag hoppas att vi kommer flytta mer till en hybridmiljö. Var vi inte tappar de härliga gamla sätt att jobba med som är fantastiskt bra. Men också kan liksom anpassa det till de behov som våra elever har. Och man tittar på England. Många av mina, de som jag har jobbat med, de har jobbat på särskilda skolor. Och de har haft väldigt nytta av detta. Deras elever har lärt sig mera än vad de har gjort när de har varit i klassrummet. Ja, jag tänkte, om jag alla så här fightas om ordet, men just med Amapass så skrev jag upp en liten kommentar där att jag vet att Anders nämnde också att man kan, som ett exempel hon tog, så tog hon en Google-presentation och så tog hon la in ett videoklipp och så la hon några förståelsefrågor till höger om klippet. Och sen gjorde hon det att hon ändrade delningslänken från edit till copy så att varje elev fick då som en arbetsbok med ett klipp, förståelsefrågor, läraren kan gå in i elevens kopia, ge kommentarer. Så att det var liksom som att, precis som du säger, hon byggde upp ett slags ekosystem som kan både vara i klassrummet och med en elev som sitter hemma. Jag diggar det hybrid-inställningen, alltså att man ska utgå från eleven och att eleven ska få olika saker. Det var ju någon som nämnde det, just att det här med fjärrundervisning verkar ju inte ha funkat bra. De som började med den approachen, att man ska ta befintligt schema och bara köra rakt av. Det är liksom, det funkar inte, det kör slut på allihopa på något sätt. Och vad är det man måste fokusera på då? Ja, hoppa in lite kort. Det är just det att köra helt så kallad synkron undervisning. Det är ju att lärarna står och matar som om det var vanlig lektion. Men där är inga elever i rummet. Det är ju inte alls lika effektivt som att faktiskt lägga upp och ändra sitt pass. Jag sa till några som inte hade jobbat så innan, de som har jobbat med flipped classroom i flera år upplevde nog inte att corona-omställningen blev särskilt svår. För de var ju redan beredda på hur man jobbar när eleverna gör visst jobb än själva. Jag tycker det är ganska behagligt uttryckt det där hybrid. Alltså så tänker jag ju på många sätt när vi bygger våra ekosystem och allting. Det är ju inte bara ett verktyg utan det är en hybridlösning. Och det är liksom synkront och det är asynkront. Olika syften. Och sen så tänker jag på det som Thomas Kroksmark skriver i hans bok Didaskalos. Han som tar upp Jesus bergspredikan där. Och han sa att Jesus var en sån fruktansvärt bra lärare. För att hans bergspredikan, han varierade sig så himla mycket då. Så han höll dem också engagerade och en så fantastisk person. Och då, det tror jag man kan tänka. Och också om man nu ska lära sig saker själv. Ja, min kommunchef satt idag i 4 timmar på ett kommundirektörsmöte. 14 kommuner. Och han satt bara och matade och pratade. Hade inga pauser och det var bara liksom inga grupparbeten. Ingenting planerat in. Hon kom ut och är på att svimma liksom. Men vi måste ju först få liksom få våra kollegor och våra rektorer och förstelärare att förstå det. Att det behövs. Om ni har inte sett,
Ja, förlåt. Jag tänkte bara säga att när vi nu pratar om hybrid learning, så alldeles i början så var det ju en sån här samtal med Khan Academy, eller snarare, vad heter han? Sal Khan tror jag han heter, va? Och där också så var det ju, som du märker, jag älskar ju det här när man hittar några praktiska exempel. Och det jag vill säga kort med det här, det är ju det att om ni inte redan upptäckte, så kan man ju faktiskt redan nu gå in på den som heter svkhanacademy.org. Och där inne så, när man hittar en lektionsuppgift, så kan man helt enkelt gå in och säga att ja, men den här vill jag ta och dela till mitt classroom. Och så kommer den att hamna som en uppgift där. Och så finns det också en sån här coachfunktion som vi pratade om förut faktiskt. Så att jag som lärare kan knyta eleverna till mig i Khan Academy och säga att ja, nu har jag sett att Pelle har klarat 5 av uppgifterna. Eller han sitter fast på det här området, för han har gjort det 10 gånger men inte kommit vidare. Så att igen, en del av hybridlösningen. Och jag tänkte väldigt mycket för att jag träffade några pedagoger här i Malmö som de berättade hur svårt det var för dem, för att de var tvungna att undervisa elever som inte heller ens fanns i sitt egen klassrum. Så de var både ta hand om eleverna som var i klassrummet, eleverna som fanns för datorerna för att deras föräldrar var i kvarantän, och sen också ta hand om eleverna som var på väg hem för att de hade fått feber. Men man jobbar med en mer hybridmöjlighet. Man planerar i förväg. Man vet inte hur det ska vara nu under höstterminen, så man har en sin tanke redan nu, hur ska jag kunna hantera min klassrum när jag inte har alla mina elever in i klassrummet. Då kan man liksom redan nu börja planera för det och se till att alla har tillgång till den undervisning som de har rätt till. Och om ni har inte sett Emma Passes presentation, det kan ni se från och med imorgon, eller hur Anders? Men det är också finns möjlighet att ladda ner en utdrag av hennes bok som kommer att publiceras lite senare. Så ni kan redan nu börja se det och bli inspirerad av den hybrid-tänkande som jag tror kommer att bli en mellangång mellan det som man vill digitalisera och behålla väldigt många av de mer traditionella sättet att arbeta in i klassrummet. När jag delar min skärm nu, ser ni då även chattfältet? För där har du ju den du pratade om, Bitly Hybrid Teacher. Och den som Jonas pratade om var ju sv.khanacademy.org. Och den länken du har högst där uppe, den kan vi också då dra på en gång. Det är ju så att det nämndes om nya funktioner i det här som heter Chromebook App Hub. Och App Hub har ju blivit som en hub där man delar lektionsidéer kopplade till alla de här tilläggen och saker. Så den jag fastnade för där, det var den som heter Parlay Ideas eller Universe. När man kan hitta andra klasser och personer att diskutera till exempel globala målen, diskutera genteknik och så liknande. Så att, det var ett exempel också på hur den här hybrid learning gick till. Och den boken där, Hybrid Teacher, den där pdf-en som man får ner, man får fylla i ett formulär, lämna sin e-postadress och sen kan man ladda ner den. Och den ser ut så här då. Hybrid Teacher. Och sen nära EdTech-listan där bland annat Parlay var med. Den finns här. Där är Parlay. Så att jag tyckte också... Vad hette hon, sa du, Issa? Emma Pass. Och hon jobbar just nu för Canopy i England, och igår sa jag att Canopy har erbjudit hennes tjänster till alla skolor i England och någon annanstans i världen som skulle behöva lite hjälp att komma igång med hybrid learning. Men första steget absolut är att se henne live, för man får massor av inspiration och tänkande hur man ska kunna använda sig av dem av hennes idéer in i klassrummet och läsa hennes bok. Hon hade också ett underbart uttryck när hon pratade om classroom. Hon kallade det för sitt mission control room. Yeah. Och det är det jag försöker göra ibland när jag har delat den här bilden med classroom i mitten och alla kärntjänster runt omkring. Och försöker få våran kommun att fatta det, att vad ni än gör för grejer så ska eleverna drabbas av det via classroom. Punkt slut. Yeah. Det var så ett härligt uttryck. Och det är någon, en uttryck jag kommer att snå och använda vidare. Vad skulle vi säga på svenska för det, Jonas? Mission control room. Jo, det är så att i andra världar då kallar man det ibland för modersblogg när man har en sån här som tar in olika. Så att det är väl
Det är något sånt det skulle vara i så fall. Ja, eller kontrollrum då också. Lite ja. Så. Alltså för mig som är min vardag som lärare eller rektor. Tänk på när jag gör saker och skapar och delar och sånt lagra. Tänk på att jag gör det via Classroom. Sen så nämnde hon också det där goa liksom, för att veckorapporter kan vara svårt att få på i Classroom ibland. Speciellt om man vill ha det automatiserat från någon källa. Och då sa hon det att ja, men krångla inte till det utan använd istället då Sites för att nå föräldrar. Den bestämmer det för hur man vill kommunicera ut vad som ska göras. Alltså vissa valda delar av det kanske på något sätt då. Så att min takeaway det var den finska utbildningsdepartementet. Hon pratar mycket om starkt ledarskap. Emma som Issa pratade om med Classroom och Sites. Sen har jag några andra saker också. Men vad har du för bild, Kim? Det här, du vet, what's news in G Suite? Har du några tankar om det som visades? Ja, de tog ju upp en massa punkter som vi har pratat om under våren och sommaren. Funktioner som ska komma till Meet. Och då är det så att vi har fått ett tidsschema som berättar vissa månader som vissa funktioner ska komma. Och det är ju då, för de flesta tycker de att tyvärr är det ju någon månad för sent. Alltså det kommer saker i september och oktober, men alla börjar i skolan nu, eller har redan börjat. Och det är lite trist att det tar så pass lång tid. Och likadant de som har legat och balanserat på om de ska ha Zoom eller Enterprise. Eller har ekonomiska problem. De är ju lite ledsna för att breakout rooms och annat sånt tyvärr då är en enterprise only funktion. Däremot så fick vi ju glada besked att så kallad Meet Premium funktionen, det vill säga att man kan spela in och använda de funktionerna, kommer att bli förlängt efter 30 september. Ända tills dess en ny form av inspelningsfunktion ska komma, så de kallar temporary recordings. Som innebär att man kan göra en inspelning via Meet utan att ha en Enterprise. Och så gäller den inspelningen en månad. Och sen kommer filen att tas bort. Filen kan då inte kopieras och inte laddas ner. Vilket ju är standard Drive-funktioner som finns redan idag. Så det är Google som påtvingar den här funktionen så att de kan ha sin full version av Enterprise. Det ska vara värt. Annars hade det inte varit värt att skaffa Enterprise. Nej, men det är ju klart att Google ser sin möjlighet att vinna mer marknadsandelar. Så att, men jag tycker det är lite tydligt att de verkligen talar om för en att det är lite smart att skaffa Enterprise faktiskt. Oh ja, det är fortfarande så här att de har gett bort Enterprise. Nu det är ju goodwill, de har vunnit lite goodwill, men det är också det som de säger, the first one is always free. Alltså få folk att börja använda. Du försvann lite där nu med ljudet, Kim. Ska vi se vad som hände med hans internet. Upplever ni det också, Isa och Jonas? Den funktionen som egentligen kostar pengar. Du var borta i en... Du var borta i man kan faktiskt spela in grejer. Ja, förlåt. Du var borta i 15 sekunder och det laggar nog en 10 sekunder för dig. Okej. Men om du skulle säga en... Var det något du blev förvånad över? Alltså det var ju några, fan jag har inte listan framför mig. Jag är tyvärr på telefonen för jag kommer springande från en flera timmars planeringsmöte med den förskolan. Det var någonting som var, förutom temporary recording som ingen visste att vi skulle få naturligtvis. Så. Och så lite mer effektivare workflows lite, i Classroom. Ja, sådana grejer kommer lite där. Och det är inte heller att det står inte stilla, utan de fortsätter utveckla alla programmen. Det är något jag säger väldigt ofta, att det är ingenting av det här som är stationärt. Allting kommer förändras. Utav den feedback som de får så gör de nya funktioner. Jag tror att en hel del svenskar blir förvirrade när de börjar prata om assignments också. I något läge. Och kan du ge en kort förklaring på det? Finns det överhuvudtaget någon mening att använda assignments när man kör hårt med Classroom? Nej,
Det är det inte. Inte för en skola och organisation som kör Classroom fullt ut finns det ingen anledning att använda assignments. Utan assignments är till för dem som inte använder Classroom och de som kanske använder ett LMS eller en annan form av lärplattform där Classroom-funktioner saknas. Men där man skulle vilja ha hela processen i sin lärplattform istället. Så man, jag var någon som sa, kan de inte stoppa in det i Schoolsoft omedelbart, sa de. Så att om det nu är så att de funktionerna som finns i en lärplattform inte alls är lika bra som Classroom, men man skulle vilja ha funktionerna inuti lärplattformen, då är assignments ett till för det. Så man kan bädda in assignments i ett LMS. Det jag delar nu, om det syns, det var det som hette Engagement Report. Jag hängde inte med. Är det något som vi får nu eller kommer det senare? Det kommer senare. Okay. Och där är risken, jag var inte 100 på det, om det också var en enterprise-funktion. Mm-hmm. Men det som var sämst med det där var ju att någon som kommenterade där att hur många människor det finns i Classroom. Och liksom, det var inte intressant, utan man måste ju hitta rätt värden. Hur många assignments som folk skickar in och som blir bedömda kanske och sådär. Så att de har ju börjat. Det här är ju en datastudio mall som alla kommer få tillgång till som bygger på att den hämtar data ifrån Classroom. Det har ju hittills inte funnits någon som helst möjlighet för en icke-lärare att se någonting om ett Classroom. Ingen central administration, ingen central statistik, och det är vad det här nya kommer att kunna ge. Så det är en fördel. Nu om ni ser en annan delning som jag också fastnade för, men där står det coming soon, och det var ju det här att få med citat när man hämtar källor, om jag förstod det. För att få det enklare att skriva en uppsats. Har du prövat det? Ja. Eller har det kommit än? Eller? Jag tror det kommer senare. Det står coming soon högst upp där. Det är ett härligt uttryck. Coming soon. Ja, det är ju för den, som vi sa, det bibliografin. Som det är idag så har de ju väl fungerande citeringsfunktion som bygger på fotnot. De som envisas med att köra Harvard, som jag tycker är fruktansvärt fult i löpande text, det finns ju inte att automatisera på samma sätt. Just för att den ska ju trycka in jättemycket text mitt i din text som den finns nu. Där är ju fotnoten mycket snyggare med en liten, liten ikon bara som inte stör den flytande läsningen. Men, så MLA upplägget med, så tänker man det. Så att det är, men däremot så kan man ju inte ta den texten och bygga en källförteckning på slutet. Utan man måste ju alltid göra om det, kopiera för hand liksom, och fixa det igen. Så det hade varit nice om det är det som det betyder att man skapar bibliografin. Jag tror vi i gruppen i Currents där får hålla lite koll på vilka funktioner som gäller för vilka utgåvor nu av G Suite. Det finns olika lager och jag fick ju redan exemplet idag på några som blev chockade över att man inte kunde bjuda in anonyma personer till ett meet längre. Men ja, som det är man ju där... det är så tråkigt, man måste säga, när de har administratörer på G Suite-domäner som inte är engagerade. Som inte håller sig själva uppdaterade. För det här fick vi ju veta. Det är ju flera veckor sedan. Ja, men folk har ju semester också, Kim. Ja, men det jag säger igen. Det är fortfarande så att det är flera veckor sedan det gick ut. Och det finns i kanaler som man kan vara i. Även om man har semester. Så att det är som ett officiellt mejl. Ja, men det är väl en bra insikt att man bör bevaka lite ändå, för att det kan ske någonting som överraskar en lite, som exempelvis kan fullständigt paja ett föräldramöte. Jag hade ett sånt exempel med en kvinna som var orolig för det. Och min erfarenhet är att det tar mellan 1 till 5 dagar beroende på support. Och sen var det någon klok person som hade fått reda på att Google bara gör de här vitlistningarna tisdagar och torsdagar. Och därefter så tar det upp till 72 timmar. Det verkar som du laggar en hel del, Kim. Du är en bild av frysta. Ja, det kan det vara. Jag är inomhus, men jag kör med mobilt nätverk. Så att jag...
Du pratade lite innan, Jonas, om att du ville berätta något om AppHub. Yes, det är egentligen, ska vi se, jag kan ju igen visa den. Kör vi helskärm här en gång, då ska vi se. Jo, det finns ju väldigt mycket att ta upp, men ser ni min skärm nu? Jag har festen också så att den kommer med på inspelningen. Precis. Men det är ju AppHub, när man kommer till den så är det ju här så vi ser till exempel man kan filtrera det på olika ämnesområden. Och då när man väl går in på de här så tycker jag att de som har varit mest värdefulla det är att man kanske ska använda någon utav de här verktygen. Man kanske har ett tillägg som är, jag kan gissa att det här ser ut som Kahoot eller vilken har de använt. Så, för då står det ofta här längst ner, vad är det för sorts verktyg som används? Där står det, Guide to Kahoot. Så att då är det någon lärare som har sett att så här kan man använda Kahoot. Och så lägger de alltså inte in bara att ladda ner programmet utan de förklarar vad gör man när man ska ha summativ bedömning. Kan man använda en Kahoot till det? Så att det blir en jättebra diskussion. Och när man är inloggad, nu tror inte jag att jag är det, men då så finns det även en sån här som är Add Your Own ID. Så att, sånt tycker jag om. Jag vill minnas att det också fanns en funktion för att man kunde kolla hur privacy funkade. På appnivå. Okay. Kommer du ihåg det, Kim? Om det man finns på med app. Med. Ja, jag är ganska övertygad om att de hade lagt till en sån snygg filtrering så att man kunde få kolla vad de hade för inställning till Privacy Shield och lite annat. Och det där blir ju ganska intressant nu i och med att Privacy Shield är ju inte längre gällande för oss i Europa. Ja, det är data policy. Där har du. Data policy i alla fall. Ja, då har du data policy. Det är ju GDPR i alla fall. Sen är det ju amerikansk. Och jag vet inte vad den sista är. Och purchase options så kanske också man kan fråga sen om den kan vara lite mer här om det var som ingår i olika. Men om man är G Suite-administratör så ska man väl gå in på den här sidan och klicka sig runt och titta i alla fall. Yes, definitivt. Och som du säger, det här är ju tips. Alltså det är ju en bra sida för lärare också som inte vet vad är det som finns och vad rekommenderas av användare? Det här nämndes också i ett nyhetsinslag med Minecraft for Education finns ju nu för Chromebook. Men jag fick också svar från några användare att det kräver fortfarande att man har ett Microsoft-konto för eleverna. Oh ja, absolut. Det visste inte jag innan. Så att då gör det att det kanske inte alla skolor med Chromebook som har det också. Det är inte så svårt att sätta upp, så det är inte en jättetröskel. Okej, okay, så det behöver inte vara ett, jag trodde det behövde vara ett education-konto. Jo, fortfarande, men det är fortfarande inte en jättetröskel. Okej, okay, perfekt. Nej, men det är bara att skaffa en domän och ha konto. Ja. Ja. Det som jag nämnde, du frågade mig vad jag tog med mig, så just det här att Khan Academy var det jag nämnde. Och det som var speciellt här är alltså att när jag har den här uppgiften så kan jag ju styra den och sköta den inne i Classroom. Precis som tidigare. Som alla de här programmen, att man kan lägga in det som en uppgift. Så publiceras den till eleverna och så har jag lite mer kontroll på inlämningar och liknande. Och här... Bromsa lite där, ja. Jonas. Ja. Alltså är det en inbyggd dela med Classroom-funktion i Khan Academy därför att dela med Classroom-funktionen är ju på väg bort helt. Ah, bra att du säger det. Hela det tillägget kommer att försvinna. Jag tror inte det var det tillägget utan att det är nog inbyggt i Khan Academy skulle jag tänka mig. Och det undrar för den öppnar en egen sån här. För det är också så att digitala lektioner, om det inte var det internetstiftelsens. Och då var det lite svårt att hitta, men när man hittar den där Chrome så längst ner så finns det Google Classroom. Och sen så kan man välja att klicka på en sån. Men det är mycket möjligt att den är, det ser ut att vara en egen byggd också. Så att det... Precis, och då är det fine. Men om den bygger på dela till Classroom
funktionen. Så kan det bli svårare. Men det finns alltså ett, vad ska vi kalla det, en process. Så vi kan göra att det här fungerar ändå. Och sen kan de givetvis bygga egna API-funktioner. Men om man använder sig av delet i Classroom-tillägget, då kommer det inte funka. För det tillägget kommer att tas bort. Och det var också... Khan Academy, alltså på svenska nu, har länge sedan jag kollat på det här. Och kanske en del in till Classroom-app. Ja. Vad har du för erfarenhet av nyttan i det här, när du ser saker där man kan göra i Khan Academy, Jonas? Blir du så exalterad? Ja. Ja, det blev. För att nu är det så att jag tror Kim var på väg att säga det. Det är bara, hörde jag. Och det är just det att det är en frivillighetsorganisation bakom det här som jobbar som tokar. Och jag har varit med lite grann att man får då Khans videoklipp på engelska. Och så med ett sånt här program så gör man voiceover och säger samma sak som de gör på engelska fast på svenska. Och värdet med det är ju att det går att använda för elever i yngre åldrar. Har man gymnasieelever, då kan man ju gå in på fullskaliga Khan Academy. Och jag som undervisat i kemi så är ju det helt guld värt när vi höll på med NMR-spektroskopi och allt sånt där. Det är hur tydligt som helst förklarat. Så att det, men det är det som är bra med det här, att det börjar nu komma på svenska, vilket jag tycker är en förutsättning för yngre elever. Ja, du ser ju alla rubrikerna här. Det här är allt som finns på svenska. Det är det som syns framför här, va? Tills alla lyssnare nu hoppar in och blir volontärer och bygger upp. Ja. Nej, men suveränt. Ska se om jag har... Och det är ju jättebra, Jonas, just som du säger, att de behöver inte skapa materialet, för det finns. Men det behövs svenska röster och svensk text. Och så. Sluta dela det. Snyggt. Ska vi avsluta med varsin skön biggest takeaway eller någonting sånt, om man tycker. Alltså är det, exempelvis, är det värt att gå in och titta på något on demand i efterhand? Är det någonting som man inte visste sedan innan som man verkligen är, åh, det här känns riktigt bra? Är det någon som vill börja? Definitivt ska man gå in och titta på grejerna. Det som de körde först kanske var mest intressant, som de drog igång med den amerikanska sidan, för då var det ju alla nyheter kom ju där. Gick de igenom i de passen, så de kan man ju titta på. Sen är det ju lokalt intressant, som vi sa, det hänvisningen till Finland, och de gjorde det under våren och sådär. Men någon kommentar jag fick i chatten var ju så att finska var inte så konkret i vad de faktiskt hade gjort eller vilka verktyg de har använt, utan det var väl mer koncept. Exakt. Vilket är nog så viktigt på en strategisk nivå, men det är inte så jätteviktigt för den som är i klassrummet. Nej, det är nog en flagga i hatten för Google for Education att de fick med en person från finska utbildningsdepartementet. Det såg man på din stok så att de var väldigt glad över det när han fick prata med den. Ja. Jag tänkte säga det jag inte har tagit upp också som en favorit, som bara så här praktisk klassrumssak, det var att de pratade om, vad kallade de det för? Jag ska se vad det står för namn. Det var mass equations. Så när man nu med Google Lens tittar på ett mattetal, så bryter den upp talet och visar på olika lösningar och ger hjälp och ger flera exempeluppgifter. Så den uppfattade jag som väldigt konkret användområde, och jag förstod det också som att det var även kemi. För jag är kemilärare som sagt var, och då kopplade de även det till i Google Lens, så kunde de få upp 3D-animeringar av trovas eller syra och börja vrida och vända och titta på bindningar. Så att det verkade på ett snyggt sätt hänga ihop det hela. Så att det, och Google Lens, då menar du appen i telefonen, Google Lens, fota någonting? Det var så jag uppfattade det, som att de hade ett tal framför sig, antingen på skärmen eller i boken. Och då Google Lens analyserade det, och via Googles assistant tror jag var, så fick den upp matte equation. Men det är igen i vår G+, eller den heter Current-grupp nu kanske, så ska jag försöka lägga upp ett inlägg om det. Ja, vi försöker lägga in så mycket länkar vi kan nu från det i ett bra inlägg där. Isara?
som sagt, jag har pratat om henne tidigare med Emma Pass och hybrid learning. Jag tror verkligen att det är ett sätt framåt som vi har i alla länder. Och kanske Sverige har varit väldigt skonad med hur vi har tacklat corona. Men det är första många gånger och det är en väldigt bra sätt att effektivisera och anpassa, individanpassa inlärning för våra elever. Så titta på henne. Hon har också fantastiska konkreta exempel hur du ska kunna använda hennes Google-verktygen på en bättre sätt in i klassrummet. Och hon var väldigt inspirerande, tyckte jag. Så henne finns en plats i mitt hjärta åt henne just nu. Härligt. Och min biggest takeaway måste nog vara att alltså synen på classroom som ett mission control room, och det var ju också från Emma då. Man får så mycket fördelar med det om man inser det. Man får ju tänka på elevens vardag och smidigheten för lärare. Så känns det för BIK. Ja men gött, då får vi tacka för att ni tog er tid att titta på lite filmer så där, försökte att omvärldsbevaka. Det är liksom långt ifrån alla som kan göra det. Alltså det är sent på kvällen ibland. Men jag försökte titta på hela schemat och hitta. Och det här kommer säkert komma om igen, det här konceptet, kan jag tänka mig. Man får ju titta, vad har smörgåsbordet? Vad vill jag titta på? Och det är inte fel att dra med sig lite kollegor också. Och jag hoppas att den kommer att återanvända det här idén nästa år igen. Och kanske öppna till andra talare i andra språk, för att jag vet att spanska talande, vi visste fanns undertext, men man kände sig lite grann utanför i vilken fall som helst. Så det skulle kännas bra att man också bjöd in mer lokala representanter. Så, men undertexten funkar väl inte live, eller? På spanska gör det. Ah. Jag provar det. Ja. Och jag satt där och klickade på engelska. Sen var det, jag hoppade in och såg något kort, men jag tror att en del av det asiatiska var nog på deras eget språk, för jag fattade inget. Så jag såg något kort som var, om det var Vietnam eller Korea eller något sånt. Det lät som att det var inte engelska. Lyssnade du länge, Kim, innan du fattade det? Ja, det var det som var grejen. Jag var bara, alltså nej, varför förstår jag inte? Jag tror att det var, jag är rätt säker på att det var eget språk. Så att det var därför som jag inte förstod. Underbart. Men det, ja, så att det kunde ju vara fler. Men var inte några av dem spanska på spanska, Isabel? Några från spanska var på spanska, men det är det som det är en liten, det kanske skulle finnas engelska, alla pratar engelska mer eller mindre idag, men det skulle kanske också underlätta att kunna kanske anpassa lite mer anywhere school här i Sverige. Vi vet att Raquel Serre-Sjöfer till exempel har jobbat lite grann med anywhere här i Sverige. Det skulle vara bra, hon kunde kanske liksom visa hur det är just nu anywhere i Sverige. Det är en tips kanske vi kan liksom ha inför framtiden. Jag hoppas att de gör någonting liknande igen, men jag hoppas att det finns en mer lokalisering också tillgänglig till oss. Och ja, något av passen eller något av momenten i alla fall kunde alltid vara på områdets språk. Så om man nu ja, Europa, ja, då kunde det vara mer än ett något. Det kunde varit på franska och tyska och sådär. Också fine. Men också när det är förberett och inte 100% live, så kan det vara bra att ha text. När det sänds. Och då, hade, då är det naturligtvis bra om det var mer text på mer än ett språk, naturligtvis. Utvecklingspotential, det finns det alltid. Ja, ja. Och det såg vi fort, kollade chatten under tiden det var live. Det var väldigt stor majoritet spansktalande namn i alla fall, ska jag säga. Jätteaction spansktalande ute i chatten. Och så var ju då alla sändningarna var på engelska. Så där kan jag tänka mig att det hade varit roligare för dem att också. Ja, jag tror det. Och vi ser alla det i Spanien vi sitter väl i karantän så att det inte längre, vi är ute. Tills den 18 september när vi går tillbaka till karantän. Exakt. Ja, men tack så jättemycket för att vara med och gjorde det här till verklighet. Jag stänger av inspelningen och säger till er andra att ni får se vad som kommer från GEG Sweden i höst. Ja. Om det nu blir några fler lärartips eller goda exempel och så vidare. Vi gör det vi mäktar med och när vi känner att det finns ett värde i det. Men någonting kommer det. Det lovar vi. Ja.